Och där står nu Sven-Åke Lundbäck, vår olympiske 15 kilometers mästare. Kommer ni ihåg förresten hur prislistan såg ut i Sapporo på 15 kilometer? Jo, så här. Lundbäck vann på något över 45 minuter. Tvåa var ryssen Simashov, är med idag. Trea var Ivar Formo. Fyra var Johan Vieto. Femma var Juri Skobov. Och sexa var östtysken Axel Lesser. Och då handlar det om Magni Myrmo, norrmannen. Som har varit olympisk silvermedaljör. Bland annat. Som har vunnit norska mästerskap. Och som är en blixt i spåret när det klaffar för honom. Och man får ju utgå från att norrmännen idag är laddade till tänderna. Och så har vi då Thomas. Det slog lock i öronen när jag varvade på 3 milen, berättade han. Ett sånt publikstöd trodde jag inte fanns. Då tänkte jag att jag måste kriga till sista droppen. Det tänker jag göra idag också, säger han. Men nu tror jag att det blir svårt att vinna idag. Jag tror att Formo eller Brå har ett fruktansvärt revanschbegär. Lundbäck ska komma. Där har vi honom. Nu kommer nummer 18, Magni Myrmo. Och här blir det väl bästa tiden. ...22.15. Magni Myrmo leder med 19 sekunder just nu vid 7,5 kilometer före Lundbäck. Thomas är förvarnad. Där kommer han. Och vad säger klockan? Lite för mycket. Ja. Lite för mycket i förhållande till Myrmo. Och han har en bit kvar att åka. Han slår inte Lundbäck. Och det verkar gå lite så där smålusigt i vissa stavtag. Vad får vi för tid här? Ja. ...23.09. Oj, oj. Då kan vi börja på tänka på någonting annat. Har du bakhalt? Vi har Myrmo i täten. 19 sekunder före Lundbäck. Vi har ryssen Saveljev på tredje plats. 5 sekunder efter Lundbäck. Och här kommer nu 41. Ryssen Rochev. Och här blir det väl en bättre tid än Thomas i varje fall. Men det blir inte bättre. Odens klockan står på 22.02. Det skulle i så fall vara den bästa tiden. Ja, det är det. 22.02. Nu kommer 1, 2, 3. Och här kommer Lundbäck i vänsterspår
från vår sida sett in mot mål. Och han har alltså kört upp sina konkurrenter. Utom italienaren Ciocchetti som gick först i mål. Men Hässler har han nått upp i bakhaserna på. Och där är den första tiden noterad till 42:14. Och då är vi redan beredda att konstatera att ett snabbare 15 km lopp har aldrig körts i världshistorien i ett internationellt mästerskapssammanhang. Nu kommer nummer 74, Johan Mieto. Och här börjar det väl att dra ihop sig nu. 22:02 är bästa tiden. Det får inte Mieto. Klockan går för fort. Men han blir nära. Han blir kanske den närmaste. Han blir inte den närmaste. 22:21. Han är fyra. Rochev, Myrmo, Grimmer, Mieto. 65. Amerikanen Kock. Nu kommer Myrmo i mål. Och han kommer att bli en av de farligaste idag. Det är alldeles klart. Han går in mot den bästa tiden. Han ledde med 19 sekunder över Lundbäck vid 7,5. Lundbäck har 42:14. Sekunder blev skillnaden. Nu kommer Åslund. Som är och passeras där av Albert Giger. Som har tagit in en hel minut på svensken. Det var fantastiskt. Vad är det med våra killar idag? Är det något fel under skidorna? Eller är det fel ovanför skidorna? De är lite väl mycket distanserade. För att man ska kunna se... För att man ska kunna hitta någon logisk förklaring. 22:58 för Giger. Och över 24 minuter för Åslund. Alltså nästan en hel minut sämre än Thomas. Som i sin tur nästan var en hel minut sämre än ledande ryssen Rochev. Lite katastrofvindar blåser över den här bergstoppen. 59. Katastrof och katastrof. Gerhard Grimmer. Oh, han åker bra. Han kommer att... Ja, vad fick vi för mellantid på Grimmer? Här kommer Ulven. Och det ser ju ganska bra ut. Men han är passerad av Garandien, ser ni. Som startade halvminuten efter. Och Garandien är redan förbi Rochev. Och Ulven ska då alltså ha en halv minut sämre tid än 77. Men häng på där nu, Esbjörn. Ända fram till målskynket. Eller åk gärna förbi utförsbackarna. 22:37 för Garanjen betyder 23:08 ungefär för Ulvenvall. Och därmed så är det att konstatera att vindarna blåser bort från Svedala, storkommun denna dag. Det är nummer 37, Thomas Magnusson, som färdas in mot mål på 43:32. Han är slagen av italienaren Ciocchetti med 26 sekunder. Och han ligger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 man just nu. Och 41 kom i mål strax efteråt. Och det var Rochev. Rochev, som var nästan i fatt. Thomas, som startade 2 minuter före.
och 79 kommer och det är den sista intressanta här och han får 22.57. Nu kan vi koncentrera oss helt på målet. Och Myrmo har slagit Rochev med drygt en sekund. 41.39.09. Rochev 41.40.65. Fantastiskt. 59 kommer strax. Det är Gerhard Grimmer. Klockan på Grimmer, nummer 59. Vad visar den? 41.04. Det här är emellertid inte Grimmer väl? Nej, det är det inte. Är det det? Verkligen. Jag tycker att jag känner igen honom. Oh, det är det. Det ser man nu när han hukar sig ner. Ja, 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 ja. Och han slängde sig över mållinjen och var alldeles slut, Gerhard Grimmer. 41.39 och han går 41.40. Han går då alltså in på andra plats före Rochev med en marginal som vi ska återkomma till. Det otäckte här. 57, Albert Giger, Schweiz. Myrmo 41.39.09. Grimmer 41.40.01. Han är slagen med mindre än en sekund. Han är slagen alltså med 92 hundradelar. Rochev 41.40.18 som i sin tur är slagen av Grimmer med 17 hundradelar. Och här kommer nummer 55, Lars-Göran Åslund. Men klockan, snälla Lars-Göran, har ju bara kutat iväg. 74. Johan Mieto väntar vi på. Det är det namnet som i situationen just nu är det intressantaste. Och där är det väl du som kommer. Ja, det är det. Nummer 74 kommer. Johan Mieto 41.20 strax. Myrmo har 41.39. Det ska väl ändå inte finnas någon möjlighet för dig att klara norrmannen. Du är alldeles för långt borta, Johan Mieto, för att kunna klara Myrmos tid som är alltså är 41.39.09. Mieto har 100 meter kvar nu. ...71 kommer bakom, det är Zipfel. 41.47. Det räcker inte till medalj, beklagar. Det är en fjärde plats före Formo och efter Rochev. Ulvenvall mot mål. Och Myrmo är klar världsmästare. Grattis Norge. Fin revansch. 43.31. För Ulvenvall. En sekund bättre än Thomas. Nu kommer Kälin. Som slår båda de där svenskarna. 42.44.